det här är Jennifer. Nu är vi vid Seaview Apartments and Motel I Apollo Bay. Och det som är så bra med detta motellet är att det finns både lägenheter och vanliga hotellrum. Vilket som är ett extra plus är att det är direkt vid stranden. Så det är bara några meter sen är man på stranden och det är en jättefin strand och det finns mycket olika restauranger och så. Ska man laga sin egen mat på hotellrummet också om man vill det. Ja, tack för mig. Hej!